Hej allihopa och välkomna till Cube Twins, och idag har vi en ny unboxing på en exklusiv 3x3 som finns på marknaden. Gans Air UM är en magnetisk version av den vanliga Gans Air, vilket betyder att den här kuben har magneter. Magneterna i Gans Air UM är förhållandevis starka jämfört med andra 3x3-kuber som också har magneter. Magneterna ger en väldigt stabil känsla till kuben, vilket jag själv föredrar väldigt mycket. Efter att ha gjort cirka 100 lösningar med den här kuben kan jag lugnt säga att den har blivit bättre med tiden. Desto fler lösningar jag gjorde med den här kuben, desto mer lärde jag känna den och desto bättre blev mina tider. Dessutom har kuben en lite mer exklusiv lube som sitter i väldigt länge och ger kuben en smooth och mjuk känsla. Och detta är en av anledningarna till att den här kuben inte låter så mycket utan är en väldigt tyst kub. Personligen tycker jag mer om denna kuben än vad jag tycker om den vanliga Gans Air. Jag föredrar alltid magneter och jag tycker att det är en väldigt stabil känsla till kuben som gör att den inte lockar upp sig. Tack vare att lockups på den här kuben är väldigt ovanliga så flyter oftast lösningarna på väldigt bra. De rundade mittbitarna på Gans Air UM ger kuben en väldigt luftig känsla, vilket jag själv tycker om. Dock finns en nackdel med de här rundade mittbitarna om man jämför med andra kuber som inte har rundade mittbitar. Själv tycker jag att man kan se tydlig skillnad i corner twist. Under de 100 lösningarna jag har gjort med den här kuben har den faktiskt corner twistat 2-3 gånger, vilket är lite mer än vad jag brukar vara van vid. Så om man ska sammanfatta detta så tycker jag personligen att Gans Air UM lever upp till sitt pris och levererar riktigt bra. Tack vare magneterna så tycker jag absolut att det är en av de bästa kuberna på marknaden och verkligen värt sitt pris. Jag vill också ge ett stort tack till Speedcube.se som skickar den här exklusiva 3x3 till oss. Och om ni själva känner för att köpa den här kuben så finns det på Speedcube.se och det finns en länk nere i beskrivningen. Glöm inte att använda rabattkoden CubeTwins för att få 5% rabatt på en order. Så ses vi helt enkelt i nästa video. Hejdå!